God dag, gott folk här från urskogen. Som ni ser så är det skogsarbete på gång. För det är ju så här i världen att man måste ju sköta om kondition sin och man måste sköta om skogen. Och vad är nog bättre än till vara en lördag ledig dag ute i skogen och arbeta. Så här ser det ut före. Så in helvete. Ni kan lägga märke till hur tyst och fint det är här i skogen. Inte ett ljud. Helt perfekt. Sen när man gallrar bort så blir det nog en hel del ljusare. Här ser man hur öppet och fint det blir. Det enda som behövs är en skaplig motorsåg och en burk snus. Så fan man så satan. Lite vatten kanske man måste ha nu. Och gott humör naturligtvis. Ha en bra hörni. Vi återkommer.